Vi är inte rädda för att investera, men vi är livrädda för driftskostnader. Och så är hela tänket i det här. Det får inte kosta något att driva det. Står vi här framför Furulidshallen i Aneby och ska försöka sammanfatta lite om hur vi har tänkt energi- och miljömässigt här. Upprinnelsen till det här är ju egentligen att vi samlar upp allt vatten uppe på det stora taket som är nästan 3000 kvadratmeter. Och allt det vattnet leder vi via stuprännorna ner här mot dammen som du ser i bakgrunden här. Och här, så här gör vi naturligtvis på regniga dagar. Och när sen solen kommer fram så det krävs vatten för bevattning av planerna. Så suger vi upp det vattnet och sprider ut det på hela Furulids IPs gräsmattor här. Och på vintertid här bakom så används vattnet till kommunens löparspår i skidor här då, va? Och som SOK Aneby sköter då. Vi vinner på sommaren och de vinner på vintern. Så det blir ju väldigt fin effekt på det här kan man säga. Ja. Det innebär ju att vi sparar ju upp till 25 000 om året. Vi hade alltså räkningar för vatten på 25 000 om året innan vi började med detta. Hade vi inte haft dammen så hade vi fått göra på en annan lösning som hade kostat. Ja. Anslutningskostnader och dyra ledningar till kommunens system. Med anslutningsavgifter på 150 000 kan. Ja, nu står vi framför söderläget på Furulids idrottsplats och Furulidshallen. Det här är ju en liten baktanke i att lägga hallen i norr-söderläge för att vi skulle få en stor yta att sätta solceller på. Och den här anläggningen genererar då ungefär 50 000 kilowattimmar på ett år. Då kollar man hur mycket går det åt till belysning i hallen. Hur mycket går det åt för att värma upp våra lokaler till duschvattnet för alla ungdomarna. Duscharna går ju mellan 5 till 8:30, 9 på kvällen. Och det går alltså åt oerhört mycket energi för att värma upp allt detta. Men de här solcellerna då genererar 50 000 och det går alltså åt 50 000 för att täcka driftskostnaden för den här anläggningen. Fjärrvärmekostnaden för en sån här anläggning är cirka 50 till 70 000 om året beroende på hur mycket man använder. Men vi låg nog närmare 70 000 innan vi gjorde detta. Och den kostnaden har ju sin helhet försvunnit nu då när vi använder den här uppvärmningsmetoden och bergvärmekopplingen här borta då, va? Så vi har djupborrat två hål ute i naturen här borta och sen dratt in det till bergvärmepumpar som står inomhus då. Och det har fungerat alldeles förträffligt det här måste jag säga då. Om vi jämför månaden november till exempel förra året och i år. Och då ska man veta att det var pandemi förra året. Och inte användes jättemycket anläggningen här. Utan ett sånt år och så jämför jag november nu då, så har vi använt cirka mellan 15-20% mindre el den här månaden i år. Och det tror jag beror på små grejer som vi har gjort då. Pratat med personal att det är viktigt att släcka ljuset. Att ett företag i Jönköping har Mediasprut har hjälpt oss att göra affischer vi har satt upp överallt. Och det här har gett oss mellan 15-20%. Så små grejer. Det är helt fantastiskt tycker jag.